Jonas och Anne snackar sammen. Skriver du Anne? Nej, jag skriver inte. Jag läser. Vad gör du, Jonas? Lär du? Nej, jag lär inte. Jag sjunger. Vad gör du, Anne? Gråter du? Nej. Jag gråter inte. Jag tänker. Vad gör du? Ellen, vad gör du nu? Jag dricker te. Dricker dere te? Ja, jag dricker alltid te. Nej, jag dricker aldrig te. Jag dricker alltid kaffe. Jag dricker inte kaffe. Jag dricker kaffe av och till. Röker du, Ellen? Ja, jag röker av och till. Röker dere? Jag röker inte. Jag röker varje dag. Nej, jag röker aldrig. Nå, i dag, hver dag, alltid, av og til, aldri, ikke. Jeg sier, vær bare på andre plass. Kai mes kalbam, veiksmažodis yra antroje vietoje sakinyje. Bet kai mes klausime kažko, tada veiksmažodis yra pirmoje vietoje. Jeg spør,
Verb på første plass. Hva gjør Jonas nå? Han sitter og leser. Hva gjør Jonas nå? Han står og synger. Hva gjør Sofie nå? Hun ligger og sover. Ellen snakker til klassen. Jonas, les nå. Ja, jeg leser nå. Amina, skriv nå. Ja, jeg skriver nå. Pedro, tenk nå. Ja, jeg tenker nå. Sofie, ikke le. Nei, jeg ler ikke. Anne, ikke gråt. Nei, jeg gråter ikke. Hamid, snakk norsk. Ja, jeg snakker norsk nå. Alltid. Var.